Motherfuckers episode 5 tror jag. Lukas, David och Simon, de sitter inte vid datan och jag vill göra ett Minecraft-episod. Ja. Så jag tog med mig Fjanton istället, han är cool. Ja, här är jag. Han och jag kommer inte bara göra Minecraft-episod nu i framtiden. Vi kommer även att köra, vad fan var det, LOL? LOL, ja. Ja. Även om det går bra eller dåligt så kommer vi att köra episoderna. Så det är liksom YOLO swag fag och allt möjligt shit. Jag ska bara ta en yxa. Ja, vill du ha diamond pick? Hur många diamond pick har du? 4. Oh my god, ja jag vill ha en. Ja, oh my god, vad snäll. Jag tata diamond som fan i förra episoden. Mm. Smack, smack, smack. Mm. Jag ska bara ta några sticks, typ. Ja, några nej, stycken. Ja, jag tar, oj. De ska in. Och så lite cobblestone, så för jag vill bara ha en extra sån här liten, vad fan vill. Heter den nu igen? Yxa, pickaxe, just det. Så. Den tar in den så har vi några torches som jag kan låna? Nej men jag kan göra, för det fanns lite kol där. Ja, så. Gör dem. Jag måste också göra nya. Fuck. Vi tar halva dem där. Så jag måste bara ut och jaga träd lite fort och sen. Berbe. Så 64. Gud. Jag ska bara ut och jaga träd. Varför ska du jaga träd? Jag har typ länsat det här stället på träd. Varför då? Ja, vad fan tror du vi har gjort? Vad gör man med träd, Anton? Ja, sant. Ja, som ni vet så är jag skåning, men Anton han är från Götet, Göteborg. Ja. Och han faktiskt respekterar mig för jag är skåning. Ja, men min mamma är skåning så det är lugnt. Ja. Fucking badass. Är hon singel? Nej, tyvärr. Fan. Får ligga med henne ändå? Helst inte. Fuck, varför inte? Jag kommer ner typ nästa stöjfassa och sånt. Fan badass det här. Hej Anton, vad gör du idag då? Ska vi gamea lite Minecraft? Och du bara, nej. Jag bara, ska du inte kunna förbättra honom? Ja. Så har ni byggt det här huset eller har du byggt det här huset? Nej, det var jag. Eller vilket om. Ja, jag har byggt både kyrkan och huset. Det var liksom som bara rapid shit liksom. Och jag bara sket i vilket. Men jag har jagat mina träd med Anton. Okej. Där är du. Men vad har du påbörjat här borta då? Det är inte jag, det är han Davido. David, jag vet inte fan vad den killen har på mig, han typ gick på droger och sånt när han var på byggen. Ja, jag förstod. Oj, jävlar! Hej! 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 Fan vad retarderat! Joink! Nej, jag musik, jag måste ändra det. Jag gillar inte musiken. Du gillar ingenting. Varför gillar inte du någonting? Är du sån rasist? Nej. Jävla nazist. Hej babban. Hej Anton. Får klämma på din smaskiga rumpa. Ta den bara. Jag har faktiskt gjort det länge. Rau. Mjau. Jag kan verkligen inte göra så. Nope. Och nu ser jag inuti ditt huvud igen. Det är coolt. Sluta jaga mitt huvud. Spring ner typ. Oj, den vill jag ha. Spring ner vår dungeon och typ pilla naveludor och sånt. Varför har ni gjort ett tomt rum med två facklor? Det var jag igen. I wanted two buildings, no two floors. Som väldigt fucking nödvändigt. Fucking disgräs. Alltså jag vet inte så brett jag har gjort att herregud. Jävlar vad långt ner det här går. Det är mega långt ner det går, jag skojar inte. Lukas han typ satt och drog sig pilen samtidigt som han grävde. Det här var sjukt bizarrt. Alltså, jävlar, det är två vägar också. Ja, det är det jag menar, liksom, det är enormt långt ner. Rör inte Lukas saker. Plus chest. Han har ingenting i det, för jag har inte tattat det ändå. Jävlar om det grejer. Jävlar. Fy satan, bucket, den tar jag för den har ingen nytta av. Torches ska jag också ta. Tack Lukas, om du ser den här episoden. Ja, det var här jag började pila, det var här jag hittade som dungeon här. Bort med vi är i... liksom beklagar för att vi tog från din kista, men det var nödvändigt.
Ja, den bucketen var livsnödig. Även om du aldrig får se vad jag använder den till. Jag får se här. Måste jag ollar den och sen lägger jag tillbaka den. Så, vattnet bort så jag får lite kol. Sen måste jag lära mig att typ beepa ut sådana ljud. Sådana typ svär och sånt. När jag typ svär bara beep. Och fan bär det stället. Så kan inte folk höra vad jag säger heller. Jag bara, YOLO. Kom och sen. Så här typ sån, fan. Så bara beep. Sen bara mitt i ass bara meep. Och riktigt långt tjutet. Bara vad fan. Sen bara, jag känner för det. Vad skulle jag göra saken? Ja, det var det stället jag hittade riktigt bärs. Ey mannen, snor du min kol, jag svär. Ja, men ingen hade tagit den. Och det var ett... Jag äger den här dungeonen, även om det inte står mitt namn på den. Det står men... Bobba någonstans, jag lovar mig. Ingen hade tagit kolen och så var den så ett vattenfall i vägen. Mannen, det var därför jag inte hittade den, jag visste det. Jag kunde leta efter kolen. jag var som Gollum. My precious! My only coal! Någon har skrivit mig på Skype. Jävlar vad mycket kol du har. Så. Jag ska bara titta Skype snabbt. Sorry man! Okej. Okay. Så. Jag har också tagit kol. Oh, iron! YOLO! Oh, iron. Nice. Lucas sa till mig att fucking gold pick skulle vara bra. Vad händer ju? Jag får inte ut ironen plus... Att man... Sa Lucas att goldpick skulle vara bra. Ja ja, att man skulle mina hur snabbt som helst med det och sånt shit. Man okay, minar man... snabbt med det men de går sönder så jävla fort. Aj, mamma. Oh, shit. De är verkligen inte bra. Vet du, jag försvarar inte det vattenfallet. Jag behöver det. Jävlar vad det vattenfallet. Jag ska ha det vattenfallet. Då tar man det. Haha. Linda fick fisken. Va? Linda fick den fisken hon höll på att fiska på WoW. Och? Liksom efter typ 100 år. Biffkriminell. Var ska du? Jag ska gräva en fin liten trapp uppåt. Vad gör du? Det är en massa lava här. Man, en ölgift. Nej. Min pickaxe är sönder på grund av dig. Jag hörde det. Jag hör mycket då. Vad händer? Lavan försvinner, hoppas jag. Den försvinner då. Räkna. Mamma. Så. Nu försvinner lavan. Oh, scheisse. Lavan. Ja, det är kul. Lavan försvann. Mera... Oh, iron. Fast bara en bit av det. Oh, fan vad snålt. Jaha, nu. Hej. Jävlar vad tiden går fort. Hallå. Vi är redan uppe i 8 minuter, vad är detta? Vi har bara sprungit runt och trollat. Lapis lazuli. Det är mer kol där under vattnet. Det är mannen här, hur mycket kol som helst. Ja, oh, shit. Titta. Ah, creeper, mamma. Blåa saker. Hej, hej, hej. Akta. Shit. Oh, nice. Han ramlar ner. Han ramlar ner och dög. Main kol. Massa kol. My kol. Wee. Sen så får Lucas vara med i episoden och han väl känner för det, annars så kör jag inte. Det kommer ploppa ut massa lolgames och så. Fast jag söker på det så kör vi ändå. För det kan vara roligt för er att lyssna på när jag dampar och något sånt. Så liksom YOLO. YOLO swag. Så har ni kanske lite små frågor till både mig och Anton. Om både hur han är i ålder och oh, skelett sånt. Med Anton han är med. Sånt här pilbåge. Va? Sklett med pilbåge. Var är du? Nej! Var är du? Nej! Jag är här borta. Va? Så, han dog. Anton han är 13 och luktar bajs. Ibland han 12 och luktar kiss. Det varierar. Nej, hur gammal är du? 12? 13? Det är helt seriöst nu på barn. Nej, jag har glömt hur gammal du är. 15? På barn. Hur gammal är man när man börjar i gymnasiet? 17. 16. Så gammal är man ju. Du kan verkligen inte åldra du. Ja, jag hatar sånt. Jag gick fram till min handledare på varför, hur gammal är du? Han bara gissa. Så det är med till... Nej, spindel! Va? Spindel! Spring mot mig. Jag står med en av iron. Så jag tittar på honom, inspekterar honom lite. Jag bara...
2025. Killen är 19. Epic. Var är du? Men du, är du försvinner hos mig med oss, skit i dimman. Jävla skit. Kolla. Kom igen, bitch. Aj. Anton! Jag är här! Hej mamma. Jävla med pilar, det är dig. Kom hit. Du har en precis i bakhuvudet. Vänta. Du har två i bakhuvudet. Epic. Guld! Du får ta en titt på det sen när jag lägger upp episoden, alltså helt travis. Jag sätter på rendering sen när jag sticker iväg lite snabbt. Men jag såg det med filen. Ja, men du får se det ändå. Annars så jävlar. Det kan du klippa ut med en rap bara. Nej. Jo. Nej. En zombie. Hur mycket HP har du? Jag har förlorat 3,5 HP. Behöver du mat? Nej, inte än. Jo, aj. Då. Har man inte inspekterat här uppe? Nej. Det låter så... Ah! Skelett! Ah! Oj, shit. Så. Spindel! Jäklar vad mycket det finns här. Ja, men det är inte en jävel som har länsat med torches här heller. Jävla noobs. Mannen, denna dungeonen var ju hur stor som helst. Spindel! Spindel! Hey, spindel! Spindel! Har du damp? Nej! Vad, det är eldermens där. Mitt svar? Det är eldermens. Vad är det med dem? Vad kan de göra? Spring! Spring! Mamma! Hjälp! Vad kan de göra? Jag kommer ihåg att de är riktigt, riktigt dåliga om man typ tittar på dem. Vad fula han låter. Man får inte titta på dem för då dör man. Det fixar Bobban. Oh shit! Herregud, jag höll på att bajsa ner mig helt seriöst. Hjälp mig Anton! Anton! Aj! Mamma! Herregud, jag höll på att bajsa ner mig helt seriöst. Jag tror jag la en bajsklick i byxan alltså. Jag kommer dö! Jag kommer dö! Anton! Hon springer med! Jag håller också på! Ha! Mamma! Nej! Nej! Shit! Halvt uppe! Mamma! Jag har två i hjärtan! Shit! Jag är till halvt! Ja, ta mat! Mat. Jag höll på att lägga en bajsklick alltså. Jag tror jag till mig vad fan mig gjorde alltså. Fy fan, det där var inte roligt. Nu är jag tillbaka. Hur kommer vi tillbaka Anton? Jag dog! Nej! Jag springer. Nej! Min diamond pick! Frost elemental! Nej! Aj! Mamma! Shit! Aj! Nego! Jag spanar mitt hus! Nej, det spinner här ute! Hjälp! Ja! Jag hade 1 HP kvar! Det spinner! Oh my god! Oh shit! Tidig hjärtinfarkt på gräs, så jag kommer dö när jag är 20 helt seriöst. Jag måste sluta spela det här spelet. Aldrig i hela mitt liv att jag springer dit igen alltså. Fy fan! Alltså jag är helt ampod efter det där så jag satt, hej. Jag sitter bara liksom och spelar och ändå blir ampod. Hej! Det här är roligt. Fy fan, jag måste verkligen börja handla nu helt seriöst och så jag syn på Red Bull. Mannen. Ja, jag sponsrar Red Bull nu för tillfället. Red Bull. Köp det på er närmaste ICA, Coop. Vad fan, Walmart om ni än handlar. Herregud, jag måste torka byxorna också. Alltså, du dricker alldeles för mycket. Torka byxorna. Jag dricker aldrig Red Bull. Du dricker för mycket Red Bull och för mycket kaffe. Sluta klaga. Nej, men vad säger du Anton? Ska vi skita här? Ja, det så, har väl varit en... Ja, oh, vad ska man säga? Trevlig runt här. Ja, något. Anton. Ja. Jag sitter och tar med mina tutar. Ja. Nej, men. Klicka på tummen upp. Sprid videon och våra videos. Prenumerera/subscriba så blir det mycket bra. Så Anton får ta hand om sig själv på något sätt. Och ja. Till nästa gång får ni ha det typ skit. Peace out, niggas. There comes a moment.
when the heart awakens to a different voice.